Jag har flera gånger fått frågan vad jag använder för någon utrustning när jag filmar mina videos. Och jag tänkte gå igenom det idag. Jag startade min blogg samtidigt som jag skaffade gården. Det var i ganska precis 10 år sedan, i juni 2011. Och då började jag skriva om vad som hände här på gården och mina misstag och vad jag byggde för någonting och så vidare. Bloggen växte ju efterhand, men efter 5 år så började jag komplettera med lite YouTube-filmer. Och då använde jag enklast möjliga utrustning. Och det gjorde jag ett bra tag. Jag använde den här, min mobiltelefon. Ljudet var dåligt, men bilden var helt okej faktiskt. Ni kan ju titta här på lite gamla videoklipp. Jag gjorde i och för sig några filmer. Jag testade att göra lite nyhetssändningar här från landet. Och då använde jag bara inbyggda kameran i datorn och datorljudet. Det blir lite uselt, men jag tycker om att experimentera lite grann. Det var lite kul att prova. Hej och välkomna till FSTVs riktigt lokala nyheter från landet vecka 22 2016. Så jag använde alltså min mobiltelefon och jag fick köpa till var en sån här. Jag skaffade ett stativ och en sån här liten fäste för att kunna montera mobiltelefonen på stativet. Då fungerade det alldeles utmärkt och det här har jag använt flera år. Jag använde till exempel i somras också på livesändningen med kräftfisket. Och jag gjort flera filmer som jag är riktigt nöjd med den här faktiskt fortfarande. Särskilt den här får ni kanske titta på någon gång. I början på vädsäsongen så är det fortfarande minusgrader och då är vattnet i stubbarna fruset. Det gör att de är rätt lätta att klyva, så då börjar jag gärna med att köra med yxa. Det är en rätt meditativ sysselsättning som man kan hålla på med länge, länge. Men jag börjar som med mobiltelefonen. Den har ju en stor nackdel och det är det här med ljudet. Ljudet är riktigt uselt och när jag själv tittar på YouTube är filmkvaliteten lite skakig, kan jag acceptera det. Men hör man inte vad det säger och det är massor med bakgrundsskräp så det är dåligt ljud. Det är jag betydligt mindre tål emot. Därför så blev min första investering en mikrofon. Då köpte jag det här monstret. Det är en röd Rycote heter den för att den har den här upphängningen, stötupphängningen så att det inte blir oväsen från den. Och en sån kostade ungefär 1000 lapp, men det är väl använda pengar. Man får tänka på att använder du den här tillsammans med en mobiltelefon så behöver en sån här liten adapter eftersom det är, de går att koppla ihop, men det är, på mobiltelefonen så är det en annorlunda koppling. Det är en RRR. Ja, jag kommer inte ihåg alla R:en, men du behöver en sån här adapter om du ska använda en standardmikrofon med 3,5 mm plugg till mobiltelefonen. Den här mikrofonen har fördelen, eller mikrofoner av den här typen, det finns ju flera olika sorter, varianter. Den har fördelen att den här är en shotgun-mikrofon eller en superkardioid. Kardioid betyder att mikrofonen bara tar upp ljudet framför mikrofonen. Och en superkardioid har en ännu smalare kon där den tar upp ljudet.
Det finns ju också rundstrålande mikrofoner som tar upp allting runt omkring. Men oftast, jag pratar ju väldigt mycket, det kanske ni har märkt, då fungerar en sån här mikrofon väldigt bra, för den riktar in sig på vad jag säger och inte på vad som händer bakom kameran. Det tillbehör jag skaffade till den sen, det var det här. Eftersom jag filmar mycket utomhus, det här kallas för ett dead cat skin. Alltså en död kattskinn, och det ser ju snarare ut som en liten råtta. Eller vad säger du, gubben? Är det en råtta? Det är katterna som står och tittar på mig. Och när man trär på den här så hindrar den vindbruset. Det blir lätt så, om det är blåsigt när du filmar ute, så blir det massor med bummel som låter i bakgrunden. Och det är lite stökigt att hålla på att ta bort. En sån här tar inte bort allt om det blåser mycket, men det lindrar det ganska rejält. Sen har min tanke med allting jag köper till YouTube-kanalen och sånt, det är sånt som ska finansiera sig själv. Det vill säga att det jag drar in på annonsintäkter kan jag lägga på såna här grejer. Jag vill inte investera egna pengar. Och man klarar sig väldigt långt med bara en mobiltelefon och en sån här mikrofon och ett kattskinn. Stativet behöver du också naturligtvis. Sen gjorde jag också så att när jag filmade inomhus så är det ju ljuset som är haken. Då köpte jag från Biltema en LED-strålkastare för 150 spänn och en sladd för 30 spänn som jag satte ihop. Det blir ju inte det perfekta ljus som du får från en sån här ljusanläggning. Men riktar du det just upp i taket så fungerar det alldeles utmärkt. Speciellt som du kan redigera i ändra färgen på ljuset i redigeringsprogrammet. Under den här första perioden så använde jag mig av iMovie, det gratisprogram som följer med Macen. Och det fungerar alldeles utmärkt. Det har sina begränsningar, det går inte att göra vad som helst med det. Framförallt när det gäller text och pålägg, bild i bild och så vidare. Mycket går att göra, men inte allt. Du är lite bunden till de funktioner som finns. Så här var det alltså jag startade, och så här höll jag på till med, det här hade jag till för knappt ett år sedan. Då, i förra sommaren, då passade jag på att uppgradera mig, för att då började jag dra in lite, då växte antalet prenumeranter, och framförallt hade jag mycket fler visningar på mina filmer, och då hade jag råd att investera lite bättre grejer. Första och den största investeringen jag gjort, det är att jag har köpt en videokamera. Där är det ju så att det är lite snobberi i YouTube-kretsar. Att de flesta, ska de köpa en videokamera så köper de en DSLR-kamera, alltså en digital fotokamera med videomöjlighet. Eftersom du då kan byta objektiv och så vidare, du har många fler inställningar. Jag valde att köpa en Sony FDR AX33. Det är alltså en vanlig videokamera som är till bara för video. Det går att ta stillbilder, men den är till för video. Och den duger alldeles utmärkt för mina behov. Den har ett antal förtjänster framför att använda mobiltelefonen. För det första så har den en skärm som du kan vrida så du ser dig själv när du filmar. När jag håller på i början, ofta när jag filmar med mig själv med mobiltelefonen, så visar jag mig försvann halva huvudet utanför, halva huvudet innanför, eller jag försvann helt ur bild. Det slipper jag nu när jag har en skärm som går att vända. Det andra fördelen med en videokamera, det är att den har mycket bättre zoom. Tredje fördelen, mycket bättre bildstabilisering. Och för det tredje så har, fjärde blir det, så är den bättre på att filma i lågt ljus.
Det är ett antal fördelar med den här kameran. Sen är det ju som sagt, det är en kamera för fotbollsmammor eller fotbollspappor som filmar sina barn, säger man i YouTube-kretsar. För mig funkar den alldeles utmärkt. Jag filmar i 4K och det är egentligen rätt onödigt på ett sätt, för att det är få som tittar på filmerna i 4K. De flesta tittar på i mobilen eller på tvn, och det är sällan man har det är inte alla som har 4K. Men fördelen med att filma 4K, det är att när jag redigerar i efterhand så kan jag använda mig av att kunna zooma in i bilderna. För att jag vill bara använda den här delen. Då håller bildkvaliteten där. Även det blir HD-kvalitet i alla fall i slutändan av även den bilden. Så därför filmar jag i 4K. På tal om redigeringen så har jag uppgraderat mig där också. Jag har börjat prenumerera på Adobes hela programserie. Det kostar en 500 i månaden. Men eftersom InDesign är mitt huvudprogram, det har jag jobbat med i många år sedan det kom i princip. Så det kan jag väldigt bra. Så jag gör alla mina thumbnails och jag gör till företaget, jag gör loggor och allting sånt i den. Och får man hela programmet så har jag tillgång till Illustrator och så vidare också. Och för videoredigering, Premiere Pro. Det är ju ett proffsprogram som jag säkert använder bara en bråkdel av funktionerna. Men det har den stora fördelen att där finns inga begränsningar. Jag kan göra i princip vad som helst. Jag kan göra Sagan om ringen med det programmet. Eftersom det är ett proffsprogram. Det finns ju en konkurrent till det här. Premiere Pro är det jag valde och det andra heter... Det kommer jag inte ihåg. Jag lägger in en liten skylt här med vad det heter. Premiere Pro är det jag använder i alla fall. Sen för inomhusbelysning så använder jag ju inte längre de mina dykter från Bildtema. Utan jag har investerat i... Ska vi se om den ligger här någonstans. Den här. Det är såna här... LED-lampor där jag kan justera ljusstyrkan. Jag har nu två stycken sådana här, så jag kan sätta upp en på varje sida och justera både ljusstyrka och färg. Vi följer dessutom med en fjärrkontroll, fast det var fel fjärrkontroll. Här har jag fjärrkontrollen. Jag har inte packat upp den. Men jag kan visa. Jag har ju en lampa uppsatt här nu. Så om ni tittar på den här så kan jag alltså justera på baksidan här ljusstyrkan, och jag kan också justera färgen, temperaturen på färgen. Och det gör att man får lite kreativ frihet med att få en riktigt trevlig ljussättning. Själv vet jag att jag är mycket snyggare, lite dunklare ljus. Så jag drar ner lite grann på ljussättningen där. En del har ju väldigt starkt ljus på sina YouTube-videos. Men jag håller mig snygg genom att dra ner på det där. Det är de utrustning jag har i dagsläget. Jag har en del grejer till på gång. Jag kan ju kosta på mig lite nu tack vare mina Patreons. Som donerar pengar varje månad. Då kan jag lägga pengar på saker som... Jag har inte använt den ännu, men jag har skaffat en liten teleprompter. 1500 spänn. Som man använder till mobilen. Den kan jag demonstrera någon annan gång. För den har jag inte använt ännu. Men den använder jag när jag ska läsa innantill. När jag spelar in en video. Eftersom jag har rätt hopplöst för att komma ihåg repliker. Det är liksom en av mina sämsta genrer inom videoskapen. Att jag kommer inte ihåg repliker. Och då blir det att man håller på och tittar åt sidan hela tiden för att se vad står det där.
Med en sån här liten teleprompter som kan jag läsa innantill och bara scrolla fram texten med en fjärrkontroll. Och jag har också investerat i en sån här liten ett kamerakort som gör att jag kan använda den här kameran som har mycket bättre bildkvalitet än den kameran som sitter i datorn när jag gör mina livesändningar på torsdagar klockan 8. Och med hjälp av den här lilla grejen så kan jag koppla in kameran, den riktiga kameran, och få bättre bildkvalitet. Jag hoppas ju att de livesändningarna ska bli ännu bättre i fortsättningen när jag nu börjar med ett nytt program där också. Det här var lite om den utrustning jag använder just nu. Och gillar du det du ser? I fortsättningen kommer det handla mer om landet. Jag har ett antal videor på lager som kommer på söndagar som vanligt. Och har du några fler frågor om videoutrustningen eller har tips på vad jag ska göra filmer om, så ska jag lägga dem i hatten och dra lott i fortsättningen. Tack så mycket för att du tittade. Prenumerera för fler filmer från landet och ge mig gärna en tumme upp om du gillar vad du ser. Ha det så jättebra. Syns snart igen.